seeing in it. Inte heller. Han gömmer väl sig här inne kanske? Ja, jag tror inte med det. Riva. Tjena Split! Yes, vi satsar på en back-to-back alltså, såklart. Nej, inte direkt Vita huset. En människa i alla fall. Ja, det är en bokstav längst upp. Ja, och en människa, men jag tror jag var på väg hit. Vilket hus! Jag dör. Nej, det gör du inte. Jag dödar han istället. Så, han finns inte. Fint där, Olof. Där, kom igen. Ja, det är folk här framme. Ja, jag såg dem. Jag pinnar lite närmare först. Eller inte. Nej, du stannar här. Jag bara följer med dig. Såg du var de tog väg? Ja, de är inne här ju. Det är bra. Men han har sköt mig också, tror jag. Ja, eller ja, du fick första killen. Jag fick första, ja. Men det var han siktade mot det. Jag var skadad, så jag vet inte fan om det var någon bugg eller... Ingen aning. Jag visste att jag tänkte, ska vi dra till Factor? Men nej, det finns inte kvar. Nej, och det är jag ledsen för. Ja. Det var ju fan favoritplatsen, liksom. Det var tvåan, nice, det... tvåan är... Kommer. Du var vårt skottsälla. Hej då! En är HS. Över dig. En, jag tyckte att det var en till, men jag vet inte om han försvann. Jag dödade. All right. Snyggt där. Ska jag ta grenade eller ska du? Du har skott den där också. Thanks, bro. Varsågod. Jag vet inte vilken tier jag är. En är supertaggad. Alltså, det är rätt nice. Jag tror att jag tagit en var. Ja, jag tänkte precis säga det. Vi tar varannan. Vill du ha vanliga nades eller? För jag har ju grenade launcher. Ja, jag gillar inte nades. Jag har massa nades typ sånt. All right. Jag har en minåt också. Det är en slurp där inne som du kan ta. Det kan jag göra. Nej, jag skitsamma. Okay. Oj, du, det är två utanför precis. Okay. Kommer fler. Vart? Ja, där ja. HSA två gånger. Kommer han med mig här? Sorry brä. Nu ligger grenade launcher om du vill ha den. Jag tror nog den är snäll för sniper, den är bra push. Man. Vi måste springa nu dock. Ja, det kan vi behöva. Det är någon mer som skjuter, men... Ska vi dra mot stenen eller vad drar vi bara in i cirkeln? Stenen är väl utanför nu va? Ja, det är det. Ska... Ja, okay. Oj, någon sniper? De är vid factories typ. Mm, ser de. De ser inte mig. Okej.
behövdes ju inte där. Fullspar. Aj. Tror man kan pusha lite. Får fan en HV. En är taggad alltså. Han bygger typ ut sin kompis i cirkeln. Han fick mycket på mig. Han byggde sig upp rätt högt nu. Där sätter vi den. Kommer en jämte dig med. Så vi sätter en där typ. En knockad. Fint. Han är under dig. Springer upp på din ramp nu. Ingen sköld kvar. Död. Dra där. Jag har betet som vanligt. Nu var jag inte beredd. Okej, vänta. Ett. På tre. Nu. GLHF med dina äventyr. En är nedanför till höger om dig. Nej, jag kommer bli knockad för någon annan som sköt ner min bas. Tjena Linus Bäck Larsson. Jag kommer Lasse. Tycker du inte att man är bättre nu när Season 4 har kommit? Att man är bättre, den vet jag inte vad du menar. Isen, ingen aning när det blir Sub Games. Varför jag pikar så mycket? Ska jag sitta och gömma mig? Så jobbar inte jag, vet. Henke, Bullen heter Bullen, bara. Ja, jag ligger här nere på marken. Vem vann giveawayen? Judy Da och jag kommer inte ihåg, men de har fått sina priser redan. Har du ihjäl om båda de där uppe, eller? Ja, det var tre stycken. Nice, man! 18 kills. Det är fint. Det blir 19, ja, nästan. En liten snubbe kvar, då. Vart är han, då? Vart sköt han ner dig? Det är det jag inte vet riktigt, men här är ju ett portafort, så... Jag ser ingen där. Inte heller. Han gömmer väl så här inne kanske. Ja, jag tänkte inte med det. Rivat. Tjena Split. Yes, vi satsar på en back-to-back alltså, såklart. Så jag börjar alltid leta buskar när vi är, när man är själv så. Han är typ, han måste ju vara här inne nästan. Eller? Vart kan han vara då? Nej, jag vet inte. Var är han? Han är här. Ja, ah, okej. Okay. Oh, rocket. Ska du ha en horoskop? Han spränger sig själv. Vad gör han? Back to back vinst.
Nice! Med 18 kills. Skulle fått 19, man kan säga att det var 19. Ja, okej då.